Hallå där, välkommen till Aktieanalytikern. Ingen kaffekopp idag, glömde den. Nåväl, börsveckan är över för den här gången och jag återkommer under helgen med en veckosammanfattning som vanligt. Eller veckoavstämning ska jag kalla det, ska jag säga. Där jag helt enkelt redovisar hur min portfölj ser ut och sådär. Och fördelningen som alltså som vanligt. Och avkastningen hur det ser ut. Det är inga jättedifferenser jämfört med förra veckan, men jag tror att det är lite sämre faktiskt, om jag nu kommer ihåg rätt. Men som sagt, jag får återkomma när jag har studerat siffrorna lite mer noggrant. Men nu, fredag kväll här, så tänkte jag ändå komma med en liten video, för att jag har ändå hittat på lite grejer idag. Jag gjorde en video häromdagen här där jag berättade att jag har gjort en liten justering i min belåningsstrategi. Att jag har köpt mer eller fler aktier i Torn International, och det är av den anledningen. Det är dels för att jag ser en stor potential i Torn, så att absolut inget fel i att köpa den aktien utifrån hur jag ser på saken. Men det finns en annan poäng med att köpa just Torn också. Alltså huvudskälet är ju naturligtvis att jag ser en stor potential i Torn, självklart. Men det finns en fin bieffekt med Torn, kan man säga, i det här läget som passar väldigt bra för mig just nu. Och det är, som jag var inne på då i den andra videon, att det finns inget belåningsvärde i Torn. Det gör att när jag då ökat inköpet av Torn-aktier, så har jag automatiskt då minskat min totala belåning i portföljen. Vilket är bra på ett sätt. Jag minskar ju därmed risken lite grann. Inte så mycket, men lite grann. Men samtidigt så portföljen har minskat mycket, så att jag kan liksom inte sitta här och fega, för då kommer jag liksom aldrig att kunna, så att säga, tjäna tillbaka förlorade pengar, om jag säger så, utan jag måste ju ändå satsa liksom. Och det var det jag pratade om i den andra videon, att jag liksom både gasar och bromsar samtidigt. Jag kommer använda de här tornaktierna som en slags säkerhetsventil, som jag pratade om i den andra videon, där jag, så att säga, oavsett vad som händer just med Torn-aktien, så påverkar inte den belåningsvärdet i portföljen, eftersom den inte har något belåningsvärde. Så om den står i 8 kronor eller 7 kronor spelar liksom ingen roll ur ett belåningsperspektiv. Och jag har ju köpt aktien på lite längre sikt, precis som jag brukar göra med alla andra aktier. 1-2 år framåt i tiden är mitt perspektiv. Så att jag bryr mig liksom inte om vad som händer i det korta perspektivet. Så det är rätt skönt att kunna ha ett stort innehav som inte påverkar belåningsvärdet i portföljen. Det är bra på det sättet. Det andra är att om det skulle bli trubbel med de andra aktierna i portföljen, så att det totala belåningsvärdet, alltså att aktierna sjunker totalt sett i portföljen. De har ju redan gjort det en del, men de kan ju sjunka mer. Och skulle det hända, så kan jag då ha ett alternativ till att sälja de aktierna. Kan jag istället välja att sälja Torn-aktier. Då får jag liksom ut en mycket större mängd pengar eftersom de inte har någon belåning i sig själva. Jag behöver alltså inte sälja lika mycket Torn-aktier som jag behöver sälja någon annan aktie i portföljen för att reglera en eventuell överbelåning. Jag ska inte gå in på massa detaljer kring det där, men det är så det funkar helt enkelt. Så det finns lite olika anledningar till att jag i det här läget som jag befinner mig nu med portföljen väljer att göra just så. Sätta ihop portföljen, att jag just nu då väljer att köpa väldigt mycket Torn. Men framförallt handlar det om att jag tycker aktien är billig. Såklart, men det passar väldigt bra i tiden ur ett portföljperspektiv också, att den är billig just nu. Och att jag därför köper kanske lite fler aktier än vad jag för ett tag sedan hade tänkt mig. Men det känns väldigt bra. Jag är väldigt nöjd med den situationen. Utifrån den här situationen som är rätt pressad. Men det här möjliggör också att jag inte behöver tänka lika mycket på att ha liksom en buffert på samma sätt, belåningsbuffert. Alltså att hela tiden ha ett gäng tillgängliga medel som en slags buffertzon ner till noll då. För att under noll blir det ju en överbelåning. Och normalt sett så vill jag ha då liksom en buffertzon för att inte liksom ligga och skvalpa för nära att bli överbelånad alldeles för lätt liksom, eller väldigt, väldigt, väldigt snart. Det är inte så trevligt att ha den risken överhängande varenda dag liksom. Så att
Men med den här strategin så blir det ändå lite lättare att gasa med de pengarna som jag har tillgängliga. För då har jag ju den här säkerhetsventilen, vilket gör att självklart vill jag inte bli överlånad i alla fall naturligtvis. Men om det skulle hända så har jag lättare för att lösa den situationen på ett mer tillfredsställande sätt. Det är inte alls tillfredsställande att lösa överbelåning, det är det aldrig. Men det är mer tillfredsställande än vad det annars är om man bara ska sälja aktier som i sig har en egen belåning i sig. Då måste man ju nämligen sälja betydligt fler. Så att situationen är på det sättet, utgångsläget är liksom bättre. Och då kan jag på ett annat sätt också vara aggressiv med de pengarna som jag faktiskt har tillgängliga. Alltså, jag handlar ju inte till sista kronan, men buffertzonen behöver inte vara lika stor. Vilket innebär, eftersom den totala belåningen på portföljen är trots allt mindre, lägre än vad den var förut. Så därför kan jag ändå liksom gasa på rätt mycket med de tillgängliga medel som finns. Och tillgängliga medel uppstår ju antingen om jag skulle sälja en aktie eller om portföljen stiger i värde, för då skapas ju så att säga ett högre belåningsvärde eftersom det är aktierna i portföljen som utgör hur stor belåning jag kan använda mig av. Och stiger de i värde så blir ju också belåningsvärdet som jag kan utnyttja blir större. Det hände idag. Och jag har inte sen att utnyttja det. Jag har ju tidigare nämnt och alltså, senaste veckan har ju varit en oerhört pressad tillvaro för portföljen. Jag har egentligen bara fått sälja aktier och möblera om liksom hela tiden. Visst, jag har köpt mer i vissa, men totalt sett innebär det ändå att jag har sålt aktier i portföljen. För att helt enkelt reglera så att jag inte blir överbelånad. Och det är ju naturligtvis ingen rolig situation. Och den risken finns ju fortsatt också såklart. Har man belåning så kan man bli överbelånad, så enkelt är det ju. Men jag använder ju med belåning för att kunna tjäna så mycket pengar som möjligt. Jag är ute efter en väldigt hög avkastning, det är min strategi. Så det är därför jag använder det. Så att något alternativ till liksom att inte använda belåning, det finns inte hos mig alltså. Men eftersom jag har behövt sälja av då i portföljen tidigare här under senaste, ja jag vet inte hur lång tid tillbaka man ska sträcka sig, det har varit en lång utförslöpa, men särskilt 1 till 2 månader tillbaka så har det varit riktigt, riktigt kraftig nedgång. Och fått sälja av liksom i flera perioder, omgångar, och det har varit mer än vad jag har önskat mig. Och det har naturligtvis inte varit bra, men jag har hela tiden också tänkt, okej, om det så att säga, förr eller senare någon gång vänder det, vad ska jag då köpa mer i? Liksom? Och hela tiden liksom, ha de tankarna i huvudet, för att det ger ändå lite positiv energi att liksom kunna planera framåt. Att när det skapas utrymme, vad ska jag då köpa? Och så tänker jag lite olika scenarion. Det beror ju helt på vad kurserna står i och sådär vid det tillfället såklart. Så det går inte helt hållet att planera i förväg vad jag ska hitta på. Men så att jag ändå känner mig lite någorlunda förberedd på vad jag ska hitta på när det uppstår ett läge. Så därför var det ganska enkelt idag egentligen när det uppstod ett läge att bestämma för vad jag skulle hitta på. Den aktien som jag valde att fylla på i är en aktie som jag har fått minska i under senare tid. Och som jag också har nämnt att jag vill fylla på mer i när möjligheten uppstår. Det är också ett företag som jag gjorde en genomgång av. En slags analys eller ska säga för ett par veckor sedan, 3 veckor sedan. Jag ska se om jag kan hitta den videon, i så fall så lägger jag den där. Där. I slutet av den här videon. Så kan du kolla på den om du känner för det. Bolaget det handlar om är Rake Tech. Som jag då köpte. Jag har ägt aktier några månader där. Jag kommer inte ihåg exakt hur länge. Men jag ägde mer förut. Och var tvungen att minska ner innehavet. Precis som i många andra innehav. Nu uppstår möjligheten att köpa lite fler aktier där. Då gjorde jag det idag. Det var en uppgående börs idag. Men RakeTech gick faktiskt lite neråt, inte så mycket i sig, men så det var ju lämpligt idag att köpa RakeTech på att den inte sprang iväg för mycket uppåt. Så att, tack vare att den inte har rört sig mer uppåt i kursen än vad den har gjort, även om den har stigit totalt sett i år, så är den fortfarande i mina ögon väldigt attraktivt värderad. Och RakeTech står i mina ögon inför en väldigt, väldigt intressant framtid. Där det finns olika spår kring vad som kan hända med bolaget. Resultatmässigt alltså. Eller alltså, det finns olika saker som talar för att det kan bli riktigt bra. Det är väldigt spännande i alla fall att följa RakeTech, ja, och i samma investeringsperiod som jag då
har när jag väljer aktier, alltså 1 till 2 år framåt i tiden. Det är precis den tidsperioden som jag tror att det kommer hända väldigt mycket i RegTech framöver då. Och det kan ju givetvis påverka aktiekursen, i alla fall min plan. Därav att jag har köpt aktier där. Så att RegTech hade jag som sagt redan ett önskemål om att köpa tillbaka aktier i. Och idag har jag då gjort det. Innehavet var ganska litet i portföljen, så det var ju också en anledning till att jag ville öka på det då. Även om det finns fler innehav som jag skulle vilja öka på, så idag så kände jag att RegTech är det första som jag vill öka på i. Och innehavet har nu blivit mellanstort kan man väl säga på portföljen, eller kanske ganska stort. Nästan dubbelt så stort som det var innan faktiskt. Så att det känns bra. Känns väldigt trevligt. Lite positiv energi att kunna köpa någonting utan att först behöva sälja någonting. Det var ett tag sedan faktiskt. Men det är ju hela tiden nära gränsen. Portföljen är ganska liten och då blir gränsen ganska så närvarande vad gäller belåningsgränsen alltså. Så att man kan aldrig veta, skulle vi få ett stort fall här framöver så är det självklart, då måste jag göra nya justeringar. Men jag tänker fortsätta att köpa på mig när det finns möjlighet att göra det. För jag vill inte missa en eventuell uppgång och bara sitta passiv och vänta. Det är inte riktigt min stil, utan jag köper på mig i de aktierna som jag tycker är mest attraktivt värderade. Och sen har jag min säkerhetsventil då i tårnaktierna. Där jag då så att säga medvetet har köpt egentligen fler aktier än vad jag tänkte att jag skulle ha i portföljen. Och det är just för att jag lättare ska kunna känna att jag kan sälja några sådana aktier för att täcka en eventuell överbelåning framöver. Så det känns rätt bra ändå under rådande omständigheter, även om portföljen är rena katastrofen utifrån hur den har utvecklats i år. Så är utifrån den positionen som jag nu befinner mig, det är ändå den som gäller liksom. Så tycker jag ändå att läget känns spännande och jag ser fram emot framtiden. Ja, gör du det också så är du välkommen att följa med på resan. Jag är ju öppen som en bok som du vet, så att jag berättar hur det går. Nåväl, en liten uppdatering alltså. RegTech ökat på innehavet i portföljen. Hade ju alltså det redan ökat på det. Återkommer i helgen som sagt med veckoavstämningsvideo som vanligt, där du får alla detaljer om portföljen. Tack för nu. Vill du så ses vi igen. Hej!